I den här övningen ska jag visa hur man kan göra en motorbåt med hjälp av en petflaska, teskedar, blomsterpinne, en nål, en sax, en penna och gummiband. Och båten kommer att drivas av gummibanden. Jag börjar med att göra hål där jag vill att axeln på båten ska sitta. Jag har ett större hål med hjälp av pennan. Jag har ett till hål på motsvarande sida. Jag gör även det hålet större med hjälp av pennan. Kan blomsterpinnen trä igenom här. Jag gör även ett hål här upp till. Så att jag lätt kan klippa upp ett hål i båten. Nu ska jag sätta fast axeln. Och det gör jag med hjälp av ett gummiband. Detsamma på andra sidan. Och de här ska gummibanden ska då göra så att axeln inte kan glida för mycket i sidled. Sedan ska jag ta 4 gummiband. De gummibanden som sedan kommer att driva båten. Och jag trär ihop dem i varandra. Så att gummibandet med hjälp av några stycken blir längre. Ta ett till. Sådär. Sedan skruvar jag av korken på flaskan. Trär igenom gummibandet. Men låter en del sticka ut. Och så sätter jag fast, skruvar jag på korken så att gummibandet låses fast. På det här viset. Nu är det dags för båtens propellrar. På ena sidan ska jag sätta fast 2 skedar. Jag tar de 2 skedarna och sätter ihop dem med hjälp av ett gummiband. Och trär dem på blomsterpinnen. Gör detsamma på andra sidan. Och sätter även fast dem på samma sätt.
Så där. Sedan tar jag det långa gummibandet. Surrar upp det runt axeln. Sedan är det bara att ta sin båt, lägga ner den i vatten och släppa.